Man bara fryser tid och rum just då. Det är det enda som existerar. Det finns liksom ingen morgondag. Utan det är bara så här, fy fan, nästa trumslag eller som bara känns in i hela kroppen så att man bara, fy fan, det här är så jävla grymt. Jag förstår att andra kan få de kickarna av andra grejer, men det är liksom bara att se ett band live, det är nog det min största kick liksom. Nej, där och då är det skithäftigt. Guitar Wolf, Newborn Turks, Oblivions, Marked Men, Destruction Unit, Goris, Uranium Club, Space Shits, Drags flera gånger, Ty Segall. Alltså det är så jävla många, man kommer inte på hälften liksom. Goodnight Loving, Yusuf Jerusalem, Spitz, Demons Claws, hur många gånger som helst, King Kong and Barbecue Show, King Kong and the Shrines. Och så har jag försökt boka bara grejer egentligen som jag gillar. Och det är jävligt många av dem som har kommit. Det är ju faktiskt jävligt kul. Hela grejen med när vi började boka spelningar var ju att ingen annan bokade de här. Vi skulle ju aldrig få se de här banden om inte vi bokade det själva liksom. Det var den desperata tanken som gick igenom våra hjärnor. Vi kommer aldrig få se Oblivions om inte vi bokar det. Så var vi i Hamburg och kollade på Oblivions. Och så tjatade vi på Krypt att fan, era band måste komma till Stockholm typ. För de kändes som de aldrig kom hit liksom. De var alltid på turné i Europa och Oblivions spelade aldrig här. Och sen så gick det väl kanske ett halvår eller något sånt där. Inte ens det, kanske några månader så fick vi typ ett fax. Vi hade en egen faxmaskin hemma. Och bara, hej, kan ni boka 3 spelningar åt Los Astraggers i Sverige? Och vi bara, hur fan gör man det liksom? Vi hade ju hoppats att vi sa ju bara att de borde komma dit. Vi sa inte att vi skulle arrangera det liksom. Ja, för fan så jävla galet. Det kom väl så 30 pers liksom. Det var första spelningen vi gjorde, gick så 5000 back liksom. Vi bara, det gör inget. Ja, det var så galet. För fan, man hade ingen aning vad man höll på med. Det var sån jäkla kick att få göra allting. Och att man kunde göra allting liksom. Och då var det inte så jäkla viktigt med pengarna. Det var bara så här, det var en möjlighet att få göra roliga grejer. Det var en hobby liksom. Och en hobby kostar ju pengar. Ibland vet man att det kommer bli bra bara innan. Ja, men då skrev vi på flyern årets spelning. Det är ju skitroligt. Det var ju bara det för oss egentligen. Men folk var ju tvungna att kanske... För det var ju det för oss. Då kan man ju säga att det är det. Man kan med övertygelse säga att det här får du inte missa. Det kommer bli så jävla bra. När man kan säga det, då kan man ju liksom... Även om folk inte kanske tycker att det var det bästa bandet de har sett, så fattar de ändå hur stort det var. Att det borde kanske vara det. Eller det finns en chans att det ska bli det. Så kanske man ska säga. Jag minns när vi var inne på Freaksin, den liksom punkbutiken som var då. Och han bara, det kommer inte komma någon på det där. Ni måste ha någon förband, typ Helicopters eller Nomads. Det var de enda 2 banden som fanns i Stockholm liksom. Och vi bara, fan, det är ju redan världens bästa liksom, double bill med Revelators och Oblivion. Så jag vill inte ha några mera band. Det ska bara vara de 2 liksom. Och så kom det typ 180 pers eller något sånt. Det var lång kö liksom utanför. Och vi bara, fan, det är helt sjukt. Vilken jävla succé. Och det var också så jävla grymt. Vi fick affischer från Krypt liksom. Det var så uppstyrt med Krypt liksom. De var så jävla ambitiösa. Så jag och Martin gick och affischerade liksom på hela Götgatan och hela stan liksom. Jag åkte med Greg, hade fått någon ögoninfektion eller något sånt. Så han och jag åkte till apoteket där i närheten som var öppet på kvällen liksom. Så fick jag lyssna på nya Oblivions-skivan på kassett i bilen. Och bara... så jävla grymt. Nej, men det var skitkul. De var ju liksom som gudar för oss liksom. Jag minns när vi kom in i köket efter när de hade spelat, så bara så här, varför har vi aldrig spelat i Stockholm förut? Så man bara, fan vad grymt, det här lyckades vi bra med. Det var ju också världens kick, det var ju skitroligt liksom.
Då ville man ju bara göra mera spelning. Nu kommer det bli så här bra på varje spelning, tänkte man. Så nästa gång så bara kom det väl 40 pers liksom, som vanligt. Det var ju verkligen bara så här, folk kommer för banden, inte för liksom arrangören eller klubben, eller bara för att en spelning går bra så går inte nästa bra liksom. Det tog ett tag innan man fattade det. Ja. Jag har ingen förklaring. För det tänker jag så här, men går inte scenen på varje spelning? Men uppenbarligen är scenen bara så här 20 pers. Men man har en vidare nätverk på kanske så här 300 som skulle, om liksom stjärnorna står rätt, så skulle alla kunna komma någon gång liksom. Det är en kick innan också. Även om det är jävligt nervöst och skitjobbigt så är det en kick av att göra det. Jag tror jag behöver deadlinen också. Liksom. Man har bara en kväll på sig. Det går inte att skjuta på det. Liksom. Nu har jag bokat in det här. Nu måste jag genomföra det. Man måste hinna åka och köpa ölen på Systembolaget. Man måste bära dit alla högtalare. Och man måste fixa hotellrum. Man måste se till att det kommer folk. Liksom. Man har ingen andra chans. På det sättet är det lite härligt. Och det är ju skitläskigt. Men sen när man väl står där så slappnar man ju av lite grann. Och då kan man ju liksom njuta, kanske är fel ord. För det gör man väl. Då är man är ju nervös under hela kvällen liksom, och det är stressigt. Och man känner sig så här liksom, tunnelseende, man ser bara en grej. Och så går tiden går skitsnabbt helt plötsligt. Men jag vet inte. Ja, det är någon slags uppfyllande känsla. Kanske mest dagen efter när man är skittrött och bara bra genomfört liksom. Nu är det klart. Nu är det bara nästa om en månad. Nu hinner jag vila lite. Jag vet inte, jag kan inte förklara. Man gör ju, det blir ingenting kvar av det liksom. Mer än ett minne. Och en upplevelse liksom. Jag vet inte. Jag kan inte föreställa mig hur det skulle vara att försöka leva på det. Och försöka bara... Nej, jag vet inte hur jag ska... Det känns som att man skulle behöva tvinga folk att komma för att jag ska kunna betala min hyra. Det vore skittråkigt. Man vill att folk ska komma för att de vill se det. Inte för att jag måste tjäna pengar på det. Liksom nu för tiden så går ju också spelningarna bättre. Det går liksom mera plus minus noll. När vi började, vi visste ju inte hur vi skulle hitta publiken egentligen. Att vi kunde affischera för de här spelningarna, det var ju liksom annars hade det inte kommit någon. Fan, jag hade alltid massa flyers i bakfickan och gick på spelningar och du vet, folk skrattade så här att när jag kom med 3 flyers, för 3 olika spelningar och så här, det är klart du var 3 flyers i bakfickan liksom. Kändes som att det fanns 4 band i Stockholm. Det var liksom Nomads, Helicopters, Robots och Demons. Sen fanns det ju säkert andra band som man inte kände till, som inte riktigt umgicks med dem kanske. Sen när Martin började spela med Blacks, då var det ju bara de som fick vara förband. Då var folk skitsura för att inte de fick vara förband längre liksom. Och de bokade bara brorsans band liksom. Ja, men ibland så känns det som att så här, om jag inte bokar det här då kommer folk bli arga. Men jag vill ju inte boka Real Kids. Och sen känner man ändå så här, fan jag hade chans att boka Real Kids. Du vet den känslan där det är så jävla, de är ju legender och så har man en chans att boka dem men man tackar nej för att man inte vill boka ett gubband. Och jag vet ju att det inte kommer vara så himla bra och så är det någon i England som säger fan det var skitbra den här gången. Man bara, ja. Jag tror inte riktigt på det liksom. Men det är klart, det kanske var bra då. Jag har ju gått och åkt och sett sådana här band själv innan jag kände så här, men det är inte det jag vill se. Men man måste ju pröva ändå liksom. Ja, men jag vill ha den där nya. Jag vill ha den där kicken. Jag vill ha de där banden som är egentligen 25. Och som bara inte fattar vad de gör, men de gör det så jävla bra. Och de är så totalt enkelspåriga liksom, att de vill bara spela och liksom få ur den där. Och jag hoppas alltid liksom att fan, när man har sett något jävligt bra band som har spelat ett bra liveband liksom, så tänker man så här, nu kommer ju alla andra Stockholmsband som var där vilja höja nivån för sig själva liksom. För man vet, fy fan, hur ska man kunna spela med dem där? Eller hur? Vi måste bli lika bra.
Det är så jag skulle känna. Det kanske är därför man inte vågar starta band också. Guitar Wolf tror jag också, den gick skitbra för där fick vi med de gjorde en intervju i Metro. De ville ha lax. Så vi gick och köpte in lax och sen grillade vi på baksidan. Och då var mamma hemma, det minns jag. Det var lite roligt. Det var bara så här. Och de la ut sina läderkläder där och de hängde upp dem i vårt körsbärsträd och det stank som fan. De bara, men vi behöver lufta ur det lite grann. Han tömde ju alltid en öl så här på ryggen när han hade läderjackan på sig liksom. Det stank ju som, det var ju helt sjukt. Sen smög vi omkring där och kollade in genom nyckelhålet för att se om han hade solglasögon när han sov. Det hade han. Alltså ryktet var ju att han hade ett glasskåp i sin lägenhet hemma i Japan. Där han hade sin gitarr och sina kläder. För att han skulle behålla rock'n'roll power. Och det var tydligen, det vi har hört är ju att det är flera som har sett det här skåpet. Så att han trodde på det liksom. Han hade ju även väldigt mycket tips liksom. Han hade ju en lista med de 10 viktigaste sakerna. Med hur ett band blir framgångsrikt. Write good songs, not so important. Jump, very important. Number 1. Och look good, det var också viktigt. Men jumping, det var nummer 1. Liksom. write good songs, maybe 7, 8. Sjukt roligt.